Vi börjar prata engelska. Välkomna till Joel Alpers Ventures. Idag ska vi faktiskt jaga impala. Vi ska sticka om några minuter bara. Vi ska till ett annat ställe. En och en halv timme härifrån ungefär. Så vi drar vidare. Jag har med. Hallå. Är det reparationen som gäller? Vi har fått lite punktering här. Så vi måste byta däck här nu innan vi fortsätter. Vi körde väl på något olämpligt. Det börjar låta konstigt in i bilen. Sådär. Men jag återkommer när vi är på väg igen. Ha det gött. Hej. Då är vi på väg nu. Vi ska snart köra. De har fått dit däcket. Så nu är det jakt på impala som gäller. Ha det gött. From the right. Yeah, from that hole. The last one? No, the second one, behind the tree. Den der står bag træet. Den der står bag træet. Kan du se ham? Ja. Second last one.
Lyft. Okay, you can shoot him now. The one on the left. Yes. Well done. Thank you. My man. My name is This Is Down. Lykke. Tak, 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 tak. Smuk en bale. Flot. Ja. Ja, lidt fin. Old one. Ja. Nice bend. Ja. Yeah. Straight tips. It's open. What do you want? Yes. Old one. Ja. Yeah. Good man. Yes, I hope the other must have been. I'm gonna go and face the bucket. Okay. Can we drive into the fault? Yes, Mr. Please. Okay. Okay. So? Yeah. Då har man plockat gåsen, som säger. Ja. Det var rätt brant när vi gick upp. Ja. Ja. Jag kände det direkt i benen. Ja. Hej Joel. Ja. Velkommen tilbage til Sydafrika. Ja, jo, jamen. Og vi fik jo en god start allerede i går. Ja. Og Golden Wildebeest. Ja. En rigtig flot tyr, uh-huh. Og i dag var planen så at gå efter en bale. Uh-huh. Og vi kom ind i området her for en time siden. Ungefær. Ja, ungefær, ja. Og spottede ret snabbt faktisk to flotte bukke. Uh-huh. Og vi havde en god lang pyrs op ad bjerget her. En god situation og i god vind. Uh-huh. Og du fik placeret skud på ca. 170 meter. Uh-huh. Perfekt. Tillykke med ham. Tak ja. Rigtig flot impale. Og det gammel buk. Og det er jo veldig fin natur, alle de her buskerne og det blev jo... Det er rigtig flot og grønt i øjeblikket. Det var jo spændende, når vi smøg op på, da der var lidt brændt. Ja, ja. Og sen kom vi over der og ned. Det var spændende som fasen. Ja. Det var rigtig roligt faktisk.
fantastisk. Ja. Godt gået. Ja, man. Og en flot buk. Ja. Gammel buk. Han har rigtig flotte horn. Ja. Så ja, tillykke med ham. Ja, jag hoppas ni gillar filmen. Glöm inte att dela och prenumerera. Vi står här i skinnkedet inne i en... Ja, de odlar apelsiner och citroner. Så det är på denna farmen vi har jagat. Så glöm inte att dela och prenumerera, så hörs vi i nästa film. Ha det gött!